har valt Lívsmynd. Och vad är det en vanlig touching av Lívsmynd som vi får höra för dig? Det var det inte. Jo, alltså det var min egna touching av det, men det var inte det samma, vad kan man säga, stämningen. Det var en sort old school blues thing. Hur spelar det till att du har valt just Lívsmynd? Det har att det ringde en timme, 2 timmar Arn Johanne, så var nöjd att välja akkurst, och det fallt mig bäst. Är du vän vid att spela framtidsanger? Nej, det är faktiskt först för framför en framtidsank ensam, eller som är synch. Så. Gör så väl. Till att träffa det I minnes dig min badna då på mina grulv och tøy. Nu är nog vuxen till att skilja kvart och kvui. Jag vill älska, jag vill synja, jag vill fälla kärleken. Jag vill lejda till dig stå här I finnes handläggan. Lista värske male djupen där och med fiddle 100 I li och tverk här och vånen att minden moin en mildan skugga fär Tödlu folk I heimen och fralse och gräsär Jag vill älska, jag vill liva, jag vill synja friare Samman vi så många människor som eisne vilja ta Och vilja gråta, vilja flänna Inska fri I heimen Och vi all idag för en annan lära mängd av liven Jag vill liva, jag vill synja friare Samman vi så många människor som eisne vilja ta Och vilja gråta, vilja flänna Inska fri I heimen Och vi all idag för en annan lära mängd av liven Yoo-hoo!